Välkomna till det här klippet där jag ska visa er en beräkning med lösningar. Och vi har en uppgift här där vi har en lösning där volymen är 2 liter. Och den här lösningen innehåller en halv 0,50 mol av saltet natriumsulfat. Och frågan är nu då, vilken är lösningens koncentration med avseende på natriumsulfat, natriumjoner och sulfatjoner? Vi vet ju volymen, vi vet substansmängden, men vi vill räkna ut koncentrationerna av de här tre ämnena. Vi börjar att titta på den här lösningen lite allmänt så här, innan vi går in och tittar på några siffror. Om vi har saltet natriumsulfat och vi lägger det i, detta ska visa en bägare med vatten. Låt oss anta att den här bägaren har volymen 1 liter, säger vi. 1 liter vatten. Och det här saltet löser vi då i den här bägaren. En enhet natriumsulfat kommer då lösa upp sig i vattnet och bilda, för varje enhet natriumsulfat så kommer vi få 2 stycken joner av natrium och en sulfatjon. Det bildar, på varje enhet finns alltså 2 natriumjoner för varje sulfatjon. Och varje enhet här innehåller då 2 natriumjoner. Vi skulle kunna skriva en formel för upplösning av det här saltet. Nu har jag inte tagit med aggregationstillstånd, bara titta på antalet. Att natriumsulfat löser upp sig och bildar 2 natriumjoner och en sulfatjon. Vi skulle också kunna uttrycka detta i ett molförhållande. Att 1 mol natriumsulfat motsvarar, det är den här dubbelpilen som betyder motsvarar, 2 mol natrium och motsvarar 1 mol sulfat. Så har vi 1 mol natriumsulfat så har vi också 1 mol sulfatjoner. Och har vi 1 mol natriumsulfat så innehåller det 2 mol natriumjoner. Så åter nu till räkneuppgiften. Vi hade här volymen 2 liter och vi hade en substansmängd på 1/2 mol av natriumsulfat. Vi ska nu räkna ut koncentrationen natriumsulfat, natriumjoner och sulfatjoner. Och vi börjar med koncentrationen natriumsulfat först då. Och koncentrationen anges, kan man ju beräkna med formeln här. Substansmängd genom volym. Och jag betecknar också här att det är ju koncentrationen av natriumsulfat jag är intresserad av. Så substansmängden natriumsulfat genom volymen lösning då. Natriumsulfat löst i vatten här. Och det var de här värdena som var givna i uppgiften från början. Vi hade 1/2 mol av saltet, det stod i uppgiften. Och volymen var 2 liter. Och då får vi koncentrationen 0,25 mol per liter av natriumsulfat. Men vi sa ju nu då att har vi 1 mol natriumsulfat så kommer den lösa upp sig 2 mol natriumjoner. Det är dubbelt så många natriumjoner som vi hade natriumsulfat från början. Och nästa sak vi ville räkna ut var ju koncentrationen natriumjoner. Och i det här molförhållandet så konstaterade vi ju att 1 mol natriumsulfat motsvarar 2 mol natrium. Och om substansmängden natriumsulfat var 0,5 mol, ja, då blir substansmängden natriumjoner dubbelt så stor. Så substansmängden natrium är dubbelt så stor som substansmängden natriumsulfat. Istället för 0,5 så är det då 1,0 här. Substansmängden natrium 1 mol och volymen är 2 liter. Det ger oss då 1/2 mol per liter istället för 0,25 här. Den är dubbelt så stor. I tredje fallet så vill vi räkna ut koncentrationen av sulfatjoner. Och det vi konstaterade innan här var ju att har vi 1 mol av det här saltet så får vi 1 mol sulfatjoner. Det skriver vi också i den här
i det här molförhållandet då. Så att för tydlighetens skull så räknar vi ändå ut det. Koncentrationen sulfatjoner, substansmängd sulfatjoner, och den är ju samma som substansmängden natriumsulfat, genom volymen på hela lösningen, det är 2 liter. Och då får vi 0,25 mol per liter, alltså samma som koncentrationen natriumsulfat.